Jag mår ju jättebra nu och det är ju verkligen mer än vad jag kan säga om honom. Men du vet väl inte hur han mår? Nej men, alltså jag kan gissa. Det här är ju verkligen det bästa som har hänt mig. Så det är bara en tidsfråga innan han kommer komma krypandes tillbaka. Och då kommer jag säga bye bye, du kan dra, jag är inte intresserad. Och jag menar om någon sa till mig att han har träffat någon. Alltså då skulle jag bara bli glad. Och helt ärligt så kan jag säga så här, jag bryr mig inte. Sen kanske jag skulle tycka synd om henne som att han är psykopat, men det är ju en annan femma liksom. Men jag känner mig så jävla fri, jag kan göra precis vad jag vill. Jag kan ligga med vem jag vill, jag kan träffa vem jag vill. Jag är bara fri. Och jag har ju insett att vi spelar ju liksom inte ens i samma liga. Alltså jag är ju mycket snyggare än honom. Vi måste skynda oss nu för att vi ska till diset. Va? Du vet ju att han är på diset. Va? Du har ju till och med likat bilden. Oj, men är det han verkligen? För mig är det inget konstigt att träffa honom.